Hej allihopa! Ni undrar varför det inte kommer någon video. Det är för att det har varit väldigt mycket för mig just nu. Min hund har åkt på diskbråck. Hästen som jag rider, Greta, som jag är hos just nu, har fått fång. Min mamma har bott här en vecka. Inte för att det har varit jobbigt på något sätt. Men ja, det har varit sjukt mycket på jobbet. Och jobbigt på mitt jobb. Det är därför det inte kommit ut några videos. Och sen, som ni hör, jag är inte riktigt frisk. Och jag har inte varit det typ på 5 veckor kanske. Jag blir inte riktigt bra någon gång. Så nu är det bara att köra. Nu är det bara att kicka den. Jag ska rida Greta och jag ska hålla på i hönshuset idag. Idag är det lördag. Jag har haft min första semestervecka. Ja. Och nu under semestern då blir det väl säkert ett par videos, tänker jag. Men ja, då vet ni varför. Inte för att jag behöver förklara mig, men ja. Så det har varit väldigt jobbigt för mig. Ja. Men så är väl livet. Första semesterveckan var inte riktigt lyckad. Jag trillade ur hängmattan. Jag besiktade min bil men den gick inte igenom och det blev ett oväntat fel. Jag visste att en grej inte skulle gå igenom, så vi ska fixa den. Men det var att mina däck inte var bra, så jag var tvungen att byta alla dem. Ja, och min hund. Med det här med diskbråcket. Ja, det har bara varit väldigt mycket just nu. Och ja, min hund mår bra nu, äter, det har varit så jävla varmt, vi har haft mellan 30 och 34 grader hos oss här i Västra Götaland i Norra Härne som jag bor om. Så han har haft mycket stryk av värmen tror vi då, och så har han fått diskbråck, så ja, jag har varit så ledsen. Men nu är han uppe på bena, han äter, han har fått sin medicin, han är precis som vanligt nu. Men vi har haft han i 12 år. Idag är det den 2 juli. Och igår den 1 juli så hade vi haft honom exakt 12 år. Och han är 15, så att det blir såna här problem nu vid den här åldern, det är ju inte konstigt egentligen. Men man vill ju aldrig bli av med sina djur. Ja. Jag hoppas att han får vara kvar en stund till här på jorden. Ja, det är jobbigt att prata om. Men så är det väl. Men häng med nu lite när jag håller på med Greta. Jag har precis borstat henne, så nu är det sadel och träns på. Och grejer som jag ska ha på mig. Så häng med upp på hästryggen. Om ni undrar varför det såg kämpigt ut med sadeln där, det är för att liksom jag är 1,72 lång. Hej Greta! Och hon är lite större än mig. Så det är väldigt jobbigt att sätta på sadeln. Eller jobbigt. Det kräver lite tid. Det är Greta, 18 år. Har du haft fång? Men det löste ju vi. Ja, vad finns det att säga om Greta? Hon har tävlat i, vad heter det? Jag är så dålig på dressyr. Eller, ja.
sport överhuvudtaget inom ridning. Jag rider ju bara för att jag älskar hästar och tycker att det är kul. Men hon har ridit, om det var inte Grand Prix, men en eller två nivåer under Grand Prix. Så hon är jätte, ja, professionell, om man säger. Greta. Mm. Så här ser det ut då. Min utrustning till hösten. Och så ska hon få träns på sig nu också då. Och så ska jag ha lite kläder, va? Eller kläder. Lite grejer. Häng med! Ja, det som jag har alltid på mig när jag rider, det är en väst. Och varför då, undrar ni? Jag har varit med om så mycket ridolyckor, så ni anar inte. Sen är jag säkert inte den som har råkat ut för mest i hela Sverige, men det är en del. Om ni vill ha storytime, säg till. Jag kan säga en liten cliffhanger. Jag hade ingen känsel i mina ben. Sen är det alltid störtkrukan på. Och så har jag alltid handskar när jag rider Greta. För hon är så in i helvetes jävla stark. Oj, får man svära på YouTube? Hon är väldigt stark. Jättestark. Jag behöver inte ta på mig de här nu. Jag ska ju tränsa och sånt först. Det kommer bli svårt att filma. Så när jag tränsar, det kommer inte ni få se. För jag måste typ skaffa en sån här tripod eller vad den heter, som man kan spänna fast telefonen med. Men ja, det är vad jag har på mig, syns jag. Och väst är ju för mig superviktigt, som jag sa. Ja, storytime om ni vill ha. Jag vet inte vad för märke jag kör på eller någonting. Den är skön i alla fall. Sitter jävla bra. Nej, inte svära. Jättebra sitter den. Ja. Så går den, jag vet inte om ni ser, men den går precis vid ryggslutet här. Det här är Candy. Det blåste en del här ute. Nu får ni hänga med mig här då. Väldigt mycket här, så se om jag filmar mycket. Men och, ja, om ni hör vad jag säger, så kan jag berätta lite om mig och hästar. Lätt, jag rider sedan 8. Nu har jag kollat igenom materialet från ridbanan och nu är jag på väg hem härifrån stallet. Och det var ju inte befintligt överhuvudtaget. Det finns ju inget kvar. Och då tänkte jag, hur är det här möjligt? Varför finns det inget material? Och då kollade jag på utrymmet på min telefon och det är ju, ja, finns inget utrymme alls. Det ser ut som mitt huvud svävar här nu. Jag hade typ 7000 bilder och 500 videos, så jag förstår. Men ja,
Man får ta den en annan gång så ni kan se hur jag rider. Men det gick jättebra. Passet var skitbra. Blåste lite väl mycket. Ni kommer se lite klipp. Inte på... jag höll telefonen liksom så här. Det ser ni. Det är nog klippet innan det här. Och det går ju så där, för då har man ju liksom ingen kontroll på hästen direkt. Så nu är jag på väg hemåt. Och nu kommer snart min svärmor, för då ska vi ju greja med hönshuset, som sagt. Så det här blir väl typ en del två. Av hönshuset. Hönshus. Jag kommer inte ihåg vad jag döpte dem typ. Hönsrenoveringen del två. Det som har hänt sen sist är att jag och min morbror, när jag kände mig lite bättre för några veckor sedan, drog ut nästan alla hönsburar. Ni vet den här stora väggen verkligen. Och så en liten vägg. En utav väggarna är kvar. Eller väggarna är kvar, men alltså de här hönsrederna på väggen. En har vi sparat, men jag och min svärmor pratade om att vi kanske skulle ta bort den också. För det ser inte bra ut, tycker jag. Men vi får se. Man kanske kan göra det lite snyggare. För det är ju bra att ha kvar någon, kanske. Jag vet inte. Ja. Det är väl det som händer idag. Sen får vi se hur mycket jag filmar utav dagen. Se att någon har kört ut våran traktor. Någon, det är ju antingen min sambo eller min svärfar. Nu har jag och min svärmor börjat i hönshuset. Börjat sätta ut lite grejer och vi ska städa i det gamla eller lilla. Och riva ut och städa med hönsingsvätten i det stora. Men ingen kan väl jobba utan fika. Så jag har bakat en glutenfri kladdkaka. Den ska i ugnen här nu. Och vara där ett tag. Och ni såg filmen innan. Bara en liten filmsnutt på en traktor. Det är att vi har sågat av alla sirener, för de växte ju våra sirenbuskar. Vi har en blå och en vit. Växte ju hejvilt överallt. Så det har vi tagit ner. Så min sambo har åkt bort med det. Till våran eldstad. Är det inte bra? Vi ska ju städa här inne. Här har vi några damer som ruvar, som inte vill flytta på sig även fast vi städar. Här blir det ett par kycklingar. Hon bara sympatisi. Vad heter det? Sympatisi. Sympatisi? Nej. Hon fejkruvar. Hon har inget ägg under sig. Men hon här har ruvat i 8 dagar idag. Så förhoppningsvis blir det en liten kyckling eller två. Kolla vad skitigt. Yeah. Kör vi hötryckstvätten. Och hönsen går helt fint. Ska vi försöka få in den här som jag sitter och snickrat ihop in här? Jag tror inte det kommer gå, men vi får se. Jag ska visa vad vi har gjort här inne sist. Det vi har gjort här inne, det är att jag och min morbror har tagit bort det här och tagit bort den. Så det vi ska göra nu, det är att ta bort det, ta bort alla grejer och även högtryckssätta här inne. Så ska vi måla där när vi får färg.
nu allt rent här. Super. Tänkte vi skulle fylla den här med vatten. För att de kan bada när det blir så varmt som det blev häromdagen. Om de vill. Min mormor som har haft höns och är riktig bonde. Hon säger att de inte kommer vilja det. Men man vet ju aldrig. De här kanske vill det. Vi får se. Nu ser jag ut som bara den. Jag har jobbat med det stora och det lilla hönshuset hela dagen. Förutom när jag är i Greta då. Det som är bäst vara med att vara månskensbonde, som vi är, eller om man ska säga, det är att det finns halm till hönshuset här. Ja, gratis. Eller vad säger man? Så nu ska jag ta två stycken små balar här. En. Och två. Nu är det några timmar senare. Jag är lite fräschare. Har duschat och ätit och allt sånt där. Jag glömde säga, det är ju inte fång Greta har, utan det är kolik hon har. Men nu tänkte jag visa hur hönsen har det och sen säga hej då. Så kolla här. Så här har hon fått det. Superfint. Nu ska vi sova. Ja, tack för att ni har kollat idag. Skriv gärna en kommentar. Ja, om vad som helst. Det är kul att få kommentarer. Och likes. Bekräftelse. Nu ska jag natta hönorna här. Så nu säger vi godnatt till er med. Och ha en bra dag. När du nu ser det här. Hejdå!